Den enligt mig bästa kombinationen av styrelsesätt är socialdemokratin kombinerat med antietablissemang. Socialdemokratin är en kombination av planekonomin, att staten ska styra allting, och den fria marknadsekonomin. Att människor ska ha rätt att skapa vilka företag som helst, och de varorna och tjänsterna som är sämst kommer att sorteras ut eftersom folk inte kommer att köpa dem i lika stor utsträckning. Hur den socialdemokratiska kombinationen bygger på det sunda förnuftet och vad forskningen visar fungerar bäst. Medan etablissemanget inte ordagrant, men i det här fallet handlar om vem det är som prioriteras i det sunda förnuftet. Är det etablissemanget så är det de som styr och de med mycket makt som prioriteras. Medan anti-etablissemanget innebär att politikernas intresse är att tjäna folket. Och människorna bör känna sig bekväma med de besluten som politikerna fattar. Socialdemokratin och anti-etablissemanget har alltid varit nära länkade. Socialdemokratin var arbetarna, det vill säga det vanliga folkets motrörelse emot det rika, det vill säga kapitalisterna. Och varför Socialdemokraternas motto av alla efter förmåga till alla efter behov går i linje med vad det vanliga folket tycker säger väl sig självt. På båda sidorna av Atlanten har en revolution brutit ut mot etablissemanget och de rika och för socialdemokratin och de vanliga människorna. För folket har börjat förstå att de blir utnyttjade och att den media de tittar på driver en tydlig agenda som inte går i linje med deras intressen. Vilket har lett till att en öppen socialdemokrat var så när på att representera demokraterna i USA. Ett land som i stort sett är byggt på att allt ska vara privat, i alla fall i jämförelse med Sverige. Och en extremist som DN skriver lyckas gå från att ha ett underläge på cirka 20 procentenheter till under 3 procentenheter. Detta trots att det brittiska media inte var neutrala för 5 öre. Och om du frågar mig så är det bara början. När demokratier med ett starkt etablissemangs invånare ser hur ledare intresserade av sig själva ersätts av ledare som är intresserade av folket, så som Jeremy Corbyn i Storbritannien eller Bernie Sanders eller ännu hellre för min del Tulsi Gabbard i USA, kommer de att vilja ha detsamma. De här förändringarna är enligt mig ytterst positiva, både för länderna själva men också för andra länder. Då jag exempelvis är av åsikten att de regleringarna som etablissemangledarna vill göra på framförallt de stora företagen, såsom högre skatter för finanser till folket, inte tillåta bedrägeri därför att det kommer att drabba folket, och exempelvis regleringar av avgaser och kemikalier för att inte förstöra folkets miljö, är nödvändiga för att klara världens miljöproblem. Men i Sverige kommer inte den här revolutionen att ske, åtminstone inte inom de närmaste åren. Och det är inte för att det inte skulle kunna bli bättre, utan för att vi har vad jag skulle kalla för ett vänsteretablissemang. En bra beskrivning av hur Sverige ser ut idag är ett land som tidigt gick in i industriella revolutionen, men istället för att välja att gå vägen av kapitalism som de flesta länderna gjorde, fick en tidigt lyckad arbetsrörelse med socialdemokratin och socialdemokraterna i spetsen. Vad socialdemokraterna sedan gjorde var att tillsammans med pengarna från andra världskriget och tiden därefter bygga upp ett fantastiskt typ av samhälle med demokrati och vanliga människor i fokus. Folket fick saker som gratis sjukvård, 8 timmars arbetsdagar istället för 10 timmar, i allmänhet bättre arbetsvillkor, betald semester och i allmänhet tjänster för att folket skulle må bra som staten finansierade genom att beskatta de rika. Att arbetarrörelsen och socialdemokraterna lyckades så bra fick också en dominoeffekt i form av att människor var nöjda med hur de styrde och fortsatte med att rösta på dem. Vilket de gjorde i hela 12 val, vilket motsvarar 40 år. Och det var i sträck då.
Under de här åren kunde Socialdemokraterna ändra både systemet men också människornas värderingar så fundamentalt att jag skulle hävda att det är den grunden som hela Sveriges system är uppbyggt på. Och det är en grund som jag önskar att fler länder kunde ha. Så vad har då hänt? Jo, man kan se det så här. Sverige har redan gått igenom den arbetarrevolution som USA och Storbritannien håller på att gå igenom nu. Men efter det har politiken rört sig, inte mot ett korrupt system som i USA eftersom det inte är lagligt i Sverige, vilket den socialdemokratiska grunden nog kan vara en bidragande orsak i. Men emot ett system där fokuset för politikerna handlar om att få sitt parti att få så många röster som möjligt istället för att stötta de förslagen som svenska folket tycker är bäst, oavsett vilket parti förslaget kommer ifrån. Med andra ord, få svenska folket att tro att den politik de bedriver är den bästa för svenska folket. Och det är det jag menar med ett vänsteretablissemang. En ledning som regerar med fokus på sig själva istället för folket, men som regerar i ett samhälle byggt på en socialdemokratisk vänsterpolitik för folket. Hur utvecklingen mellan socialdemokratin och vänsteretablissemanget har gått till är ganska svårt att säga. Men jag ska försöka förklara den onda spiralen som jag tror ligger bakom samt hur långt den har gått. Låt oss göra det som en löjlig barnlek för att visa hur absurt dåliga våra politiker är på att representera oss och på vilken löjlig nivå det här faktiskt ligger. Det här är Annie. Annie är politiker. Stefan här hävdar att politiker aldrig begår några misstag. Påståendet är: A. Sant. För att bli politiker måste du vara superintelligent. Superintelligenta begår aldrig några misstag. B. Falskt. Politiker är människor. Människor begår misstag och vi måste acceptera det. Eller C. Falskt. Alla politiker är korrupta rövhål. Ett av Annis misstag var att sälja svenska utsläppsrätter av koldioxid tillsammans med sin regering till en amerikansk storbank. Om det nu ens var ett misstag, annars är det ännu värre. Bör Annie erkänna misstaget för det svenska folket? Kommer hon göra det? A. Nej. Annie vet att det här kommer minska hennes väljarantal eftersom hennes parti Centerpartiet inte är byggt på ärlighet längre. B. Ja. Annie tror att vara ärlig mot folket och forma ett band där väljarna litar på sina politiker är den bästa vägen att gå. Även om den här skandalen minskar antalet väljare kommer det vara positivt för partiet på sikt. C. Nej. Annie tror inte svenska folket kan hantera sanningen. Även om Annie inte talade om det här för folket, borde hon dra någon lärdom av det för framtiden. Kommer hon göra det? A. Nja. Bara inte svenska folket får reda på det. B. Ja. Vi kanske inte ska ta beslut folket inte är med på bakom deras ryggar. Eller C. Nej. Det är viktigt att Centerpartiet har sin agenda och inte låter den influeras av andra partier. Det här är Jonas. Jonas tycker inte om att Annie har sålt de där utsläppsrätterna och visar ett papper som bevis. Och han avslutar med en mycket tydlig fråga. Lovar du att ni aldrig mer kommer att sälja några utsläppsrätter för koldioxid? Vad ska Annie svara nu? Hon vet ju att Jonas vill ta en billig poäng, men samtidigt så har han ju faktiskt rätt. A. Hon förklarar varför hon gjorde det men behåller sin åsikt. B. Hon förklarar varför hon gjorde det, håller med om att det var ett dumt politiskt beslut men kan inte lova att inte göra om det. Eller C. Struntar i att svara på frågan och börjar tala om varför Jonas inte har rätt att kritisera beslutet. Ni får avgöra själva. Att han kommer fortsätta att vara i opposition och gasta om löften. Medan jag kan presentera mina löften och faktiskt genomföra dem i praktiken. Sedan 2006 så har vindkraften ökat 7 gånger. Så vad är då den onda spiralen?
Ju större förtroende en politiker eller ett parti har, desto mer kan de vara öppna med sina oundvikliga skandaler och fokusera på själva politiken. Men ju mer det förtroendet sjunker och ju osäkrare väljarna blir, desto mer måste partiet hålla fast vid sin egen politik och inte låta sig influeras av motståndaren för att överleva. Och det kommer leda till att väljarna blir ännu mer skeptiska till partierna. De gör ännu mer för att dölja sina skandaler och så vidare och så vidare, och det här går fort. För bara ett par år sedan brukade politiker svara när de fick den här typen av direkta frågor. Men till och med det börjar bli för mycket för våra politiker nu, som ligger så långt nere att de inte ens följer de principer som vi lär våra barn på dagis. Och de har en välförtjänt siffra på 56% som inte litar på dem.